Om en vecka i samma kanal och vid samma tid kommer program 7 i den här serien och det handlar om vatten. Baltikum. Estland, Lettland, Litauen. Tre länder, tre språk. I en serie tv-program presenterar de tre länderna sitt ursprung, sitt språk, utveckling och framtid. I radion sänds 7 program och en baltisk parlör finns att köpa i bokhandeln eller från Utbildningsradions kundtjänst. Seriestart 15 november i TV2 och repris i kanal 1. Att reflektera för att veta mera heter det här programmet i Utbildningsradions distanskurs Barn- och ungdomskunskap 10 poäng.